Då så, då är vi framme vid sista uppgiften, uppgift 2B. Vi har samma triangel som tidigare, men det är någon som har skrivit in en rektangel här. Rektangel som har sidlängd, eller längden 2x och bredden x. Och vi ska försöka lista ut vad x är i sammanhanget. Det här sitter i en stor triangel som har sidlängden 3, 4 och 5. Och det är en rätvinklig triangel. Ska vi se, ska vi ta papper här. Så ska vi ta och knäcka den här uppgiften också. Uppgift 2b, det här blir fel med numreringen här också. Jag fixar det. 2b. Och jag tar och ritar upp triangeln igen, för det är ett bra sätt att börja. 3, 4, 5 är de här sidlängderna. Vi har en rektangel här som har sidlängd x och 2x. Sen kommer jag behöva lite namn på punkter här. Jag kallar det här för A, B, C, D, E, F. Varför inte? Sen måste jag nysa. Så. Här bildas det några liksidiga trianglar. Eller vad heter det? Likformiga trianglar, förlåt. Liksidiga är de knappast. Och så måste jag dricka lite te. Så. Då ska vi se. Den här stora triangeln är likformig med till exempel den här triangeln och den här triangeln. Vi kan ta vilken vi vill. Varför det? Jo, för att de har samma vinklar. Vi kan ta och skriva ner det här faktiskt. Triangel ABC är likformig med triangel, vi tar den här då, AED. Eftersom de delar samma vinklar, som de har samma vinklar. Här har vi en vinkel som de delar båda två. Två stycken, eller båda har en rät vinkel. Eftersom deras vinklar är lika. Sådär. Och du behöver inte motivera närmare än så här. Det är så pass lätt att se att de har samma vinklar i den här figuren. Vill du så kan du göra så här. Rät vinkel, sätta en vinkel här, om du känner för det. Då kan vi utnyttja skalfaktor för det här, för att lösa det här. Ska vi se, skalfaktor, alfaktor, kolon. Vi kan kalla det för S eller någonting. S lika med, kan vi ta stora genom lilla. Egentligen så känner vi på att ta lilla genom stora, låt oss göra det. Lilla genom stora. Stora. Nu står jag fel till stora. Lilla här. Då kan vi kolla vilka sidor kan vi använda egentligen och räkna på här. Ja, allting utom hypotenusan kommer hjälpa oss faktiskt. Här har vi en beteckning för sträckan i alla fall. Det är 2x. Här är 4. Här är det lite svårare. Hur lång är den här sträckan? Ja, den är 3 minus x faktiskt. Det kommer vi behöva. Och hela sträckan är 3. Lilla genom stora. Vi kan testa här. 2x genom 4. 2x delat med 4. Och även den här då, om vi kollar på kortaste sidan i de här trianglarna. Lilla, det var 3 minus x delat. Det här är det lurigaste uppgiften. Jag har hittat den sträckan där, 3 minus x delat med stora som är 3. De här ger oss samma skalfaktor. Och det är nyckeln för att lösa uppgiften. Så, 2x delat med 3 är lika med 3 minus x delat med 3. 2x delat med 4 ska det vara. Du kanske såg det redan, då får en bonusuppgift. Eller bonuspoäng, förlåt. Okej, och här är en ekvation där vi kan lösa ut vad x är. Hade du tagit stora delar med lilla så får du x i nämnaren. Och då blir du tvungen att multiplicera med nämnarna här på båda sidor. För att få bort eller få upp x i täljaren istället. Och det går. Det blir lite knalligare bara. Vad får vi här då? Vi får gånger 3 på båda sidor. 6x på vänster sida. Gånger 4 på båda sidor. 4 gånger 3 minus x. Och det här betyder att 6x är lika med 12 minus 4x.
Och det här betyder i sin tur då, om vi lägger till 4x på båda sidor, 10x är lika med 12. Och det betyder att x är lika med 12 tiondelar, lika med 1,2 kanske vi ska skriva rakt av. Jag gör det. Jag gillar oftast bråk mer än decimaltal, men liksom tiondelar kan vi skriva som decimaltal, varför inte? Så där har vi bredden på rektangeln här. Svar. Bredden x är 1,2 och det var inga enheter angivna här, så vi säger bara 1,2. Och vi kan skriva LE som är längdenheter, men det behöver vi inte. Det syns inte i bild, men nu syns det, kolla där. Så, hoppas det var givande. Vi ses någon annan gång. Tack och hej!